Välkomna till fjärde avsnittet av skolan. Den här gången ska vi prata om attityd. Det är någonting som är väldigt viktigt för utan attityd så blir du bara en person som publiken absolut inte känner. Mm. När du är i vanliga livet då känner ju dina jobbarkompisar och dina andra kompisar till vem du är. Då behöver du inte lägga på en attityd utan när du börjar prata så vet de varifrån du säger saker och ting. De vet dina åsikter och kan mycket om dig. Men ska du uppträda inför en publik som inte känner dig, då är det viktigt att du har en attityd när du påstår saker, när du framför dina skämt. Då kommer publiken in i din värld, först då. Har du ingen attityd, utan du bara står och drar skämt, då kommer ju publiken bara se dig som en människa som bara står och rabblar och rabblar. Vi ska ta ett exempel. Jag har skrivit ett skämt utan attityd och sen jobbat om det skämtet med en attityd. får vi se om du ser skillnaden. Här är första skämtet. Det är inte lie, trimmer och röjsåg som är den bästa gräsklipparen. Det är asfalt. Som du såg här hade jag ingen attityd. Jämför det med det här, när jag bearbetar skämtet lite. Jag tycker det är så oerhört jobbigt att hålla efter gräsmattan. Jag har prövat trimmer, lie och röjsåg, men nu har jag hittat den perfekta gräsklipparen. Asfalt. Som ni ser är det andra skämtet mycket mer personligt. För det är först när jag framför en attityd till det jag pratar om som publiken kommer in i MIN värld. Jag blir inte bara en skämtmaskin vilken som helst utan jag levererar någonting personligt. Och det blir också mycket lättare för dig som komiker att fortsätta spinna på det där skämtet, skriva fler skämt med samma attityd. Judy Carter, som har skrivit The Comedy Bible, hon menar att det finns fyra attityder som är lite mer effektiva än alla andra. Det är konstigt att, det är svårt att det är skrämmande att och det är idiotiskt att. Men nu ska inte jag prata så mycket utan nu ska du få göra en övning. Skriv en personlig tanke om de här ämnena här nere. Alltså en premiss. Och var noga med att lägga på en attityd. Lego, ormar, rykten, elektricitet, pizza. Och kommer du inte ihåg vad en premiss är? Då råder jag dig att gå tillbaka till avsnitt tre när vi just pratade om det. Innan vi slutar så ska jag leverera ett eget skämt som jag brukar göra. Det är jobbigt att det finns så mycket droger i Gävle. Så Jag blev lättad häromdagen när jag var på stan, för då stod det en polis där. Och Jag gick fram till honom och sa du, det är några skumma typer där borta. Jag tror att de har knark. Och Han svarade Tack för tipset men jag får inte ta något när jag är tjänst. <laughs>